Sapplaget, idag ska jag prova Alligator Tail, tror jag. Ja, jag har hört talas om det. Hello guys, today I'm eating Alligator Tail. Idag ska jag prova alligator svans i små delar. Jag har någon sås här. Nu ska jag prova någon sås också. Kör vi. Ni hardcore fans vet där att jag har provat pigfeet. Det här är ingenting jämfört med pigfeet. Det här var fan gott jämfört med det. 4-5. Rekommenderar den när ni kommer hit till USA. Det är fett nice, alligator. Det är svärd, det är fett billigt också. Det är kul alligator, inte just här men det är södra. Nu pratar Agge här som jag hör inte vad jag säger någonting. BRB ska äta allt. Alligator svans. That's that. Mycket bra. Hur gott som helst, smakar typ av kyckling, är lika mört som jättegod fisk. Klockrent. Jag har provat både rocka, jag har provat orm och grejer förut. Men det här är mycket bättre cricket än orm. Rocka och grejer för del av roaches. På deras cricket. Djur. Roaches och shrimp. Looking for Molly, she gone. Yeah, I'm looking for Molly. Yeah, I'm looking for Molly. Yeah, I'm looking for Molly. Get a capsule. Man, I must get. Man, I must chip. Behöver det fina en stadig sip.